Hej och välkomna till en ny video. Äntligen. Alltså ni ska bara veta vad jag saknar. Och nu är det faktiskt så här. Ja, nu kanske nu häng med. Nu spelar jag in det här på måndag. Idag är det måndag och ni ser det här på tisdag. Och vloggen här då utspelade sig, alltså det var nästan en vecka sedan nu. Men jag var så jävla dålig på att vila och jag hade varit full rulle direkt, så jag vart ju sjuk igen. Men nu vet ni vad, nu blir det uppdatering som vanligt och jag är mer taggad än någonsin. Jag tror det var bra att jag har tagit lite paus. Nu är jag så jäkla redo och jag har saknat så mycket. Och det ska bli så kul, känner jag. Ja. Men först och främst så är den här videon i samarbete med Nextory. Och jag tänker att ni borde ha koll på vad Nextory är vid det här laget. Böckernas Paradise. Ni kan alltså både läsa och lyssna. Och erbjudandet jag har till er är 30 dagar gratis. Så allt ni behöver göra är att klicka på länken som jag har här högst upp i beskrivningen. Och det här gäller bara för nya kunder. Men nu till boktipsen. Alltså jag, vet inte vad, jag har längtat efter att få tipsa er om de här böckerna. För nu under julen så har jag lyssnat på så många bra böcker och jag känner att det här är det bästa jag har i såna här mörka vintertider. Det är lite nästan så alltså jag undrar, vad gjorde jag innan ljudböckerna? Fast i och för sig har jag aldrig varit utan, jag är faktiskt beroende. Men man kan ju ha värre beroenden än så, eller hur? Så okej, det här måste ni lägga på minnet. Vänförfrågan av Laura Marshall. Och den här är så jäkla spännande. Jag sträcklyssnade på den här. Jag kunde inte göra något annat. Och jag gick runt i hemmet och bara, nej! Alltså, jag själv i hemmet bara, nej, det är inte sant, det är inte sant! Jag har varit så till med i den här boken. Det var så otroligt spännande. Och jag försökte säga till alla i min nära och kära, men ni måste lyssna på den här boken, det är så jävla spännande. Så den här handlade om Louise. Som är en vacker dag, hon får en vänförfrågan på Facebook. Och det är bara, oh satan vilken mardröm, jag vet. Men det här är ännu värre. För hon fick en vänförfrågan av Maria, som har varit försvunnen i över 25 år. Och senast hon såg så var det då när de hade avslutningsfest med klassen. Och sen den kvällen har hon varken setts till eller hörts av. Och gud, alltså, det är nästan så att jag hade glömt för den här boken handlade om. Och nu när jag kommer ihåg, alltså jag tror jag skulle lyssna på den igen. För alltså, ja, alltså nej, jag vill inte säga för mycket heller. Louise tvekar först, men nyfikenheten tar över och hon bekräftar vänförfrågan och klickas in på Marias profilsida. Det blir början på en mardröm. Alltså jag får rysningar. Vänförfrågan är en omskakande thrillerdrama som håller en fast till sista sidan. Den har jämförts med Kvinnan på tåget, inom parentes, alltså Kvinnan på tåget, den är totalt överhypad. Den ska ju vara så jäkla älskad och spännande, så jag lyssnar på den också. Och jag bara, ja, den kanske får 2 av 10. Vänförfrågan, 9 av 10. Är en av bäst säljande böckerna i thrillergenren i Storbritannien. Det säger väl allt. Nej men så alltså, det här måste ni lyssna på. Och säg gärna till, återkom gärna om ni lyssnar på den, vad ni tyckte. Det är såhär, är det bara jag som älskar den så här mycket, men jag tyckte den var helt otroligt spännande. Så efter det här var jag verkligen inne på spänning. Ni vet, annars har jag hållit mig ganska mycket till biografier och sådär. Men efter den här så bara, jag måste ha mer adrenalin. Eller är det adrenalin? Ja, det var någon slags känsla jag verkligen ville uppnå igen. Då började jag lyssna på den här, Bakom stängda dörrar. Och jag tänker så här, en övergripande grej i alla böckerna här är totalt psykopatiska män. Så det är som, det är exakt som verkligheten. Jag måste så läsa vad det står om dem, för jag är rädd att om jag berättar med mina egna ord och kommer jag spoila allt. Det som står om den här är det perfekta äktenskapet, frågetecken. Eller den perfekta lögnen, frågetecken. Känner du Jack och Grace? Han är snygg och förmögen. Hon är charmig och elegant. Han är en hängiven advokat som aldrig har förlorat ett mål. Hon sköter hemmet och maten till fulländning och avgudar sin handikappade lilla syster. Oj, vad många ord det var här. Fast den nygifta verkar det ha allt. Man kanske inte vill tycka om dem, men man gör det. Man blir ohjälpligt charmad av deras otvungna, bekväma hem och av deras trevliga middagar. Man skulle vilja lära känna Grace bättre, men det är svårt. För man upptäcker att hon och Jack är oskiljaktiga. Vissa skulle kalla det för riktig kärlek. Andra undrar kanske varför Grace aldrig svarar i telefon. Eller varför hon aldrig kan komma och ta en kopp kaffe, fast hon inte jobbar. Hur hon kan laga sån enastående mat och ändå vara så slank. Eller varför hon aldrig verkar ha någonting med sig när hon går ut ur huset. Inte ens en penna. Eller varför det sitter skyddande ståljalusier för alla fönster på bottenvåningen. Vad är det egentligen som händer bakom de stängda dörrarna? Etta på Sunday Times bästsäljarlista.
Och den här tycker jag också var sjukt bra, men lite varning på den här. För jag frågade henne mamma, jag bara, mamma har du lyssnat på den här boken? Hon sa, det händer för fan ingenting. Så jag kan hålla med om att alltså, den är lite seg i början, men det är värt det. Nu ser jag att den här författaren hade skrivit en till bok. Jag lägger direkt den på min lista. Den här ska jag lyssna på nu. Och sen kanske det är dags att jag egentligen tipsa om min mest lyssnade bok. Som jag sett att en del av er har kommenterat. För den har alltid synts här nere då på skärminspelningen. Och det är ju alltså Berts dagbok. Och alltså jag älskar, alltså det är min lilla dirty little secret. Alltså jag lyssnar på Bert varje kväll när jag ska sova. Och det här gjorde jag redan som barn. Det är så här, jag tror aldrig jag kommer kunna växa ifrån det. Det är nästan lite pinsamt va? Ja, för jag kommer ju ihåg när jag hade alltså kassettband och gick och vände på kassettbandet när jag lyssnade på Bert. Men alltså jag tycker än idag vid 25 års ålder att Bert är så rolig och jag blir så trygg och kan sova så gott så. Ja, så jag vet inte om ni vill ta det som ett tips, annars så kanske ni kan visa den för ert barn. Om ni har ett sånt. Och sen som jag alltid brukar säga så får ju ni jättegärna tipsa mig om ni vet av en bra bok på den här måste lyssna på. Tack på förhand. Och alltså 30 dagar gratis om ni registrerar er via min länk. Då kör vi igång vloggen som jag tror kan ha blivit lite väl lång. Nu vet jag inte hur mycket det hörs på kameran, men som sagt, det renoveras i det här huset och det blir som dagligen värre. Men idag är det måndag. Den värsta förkylningen är över. Det enda är väl, alltså jag sovde så jävla dåligt i natt. Jag somnade alltså 2, vaknade 6. Och det är inte ultimat för mig. Så jag känner mig inte som en människa. Men nu är jag faktiskt lite stressad. Jag har bilen ute på gatan, nämligen på en kanske lite olaglig parkering. Eller nej. Jag hatar när jag gör olagliga grejer så kan man säga dem på internet. Då ångrar jag mig jämt. Jag ska alltså fara och laga mobilen. Jag berättade ju det att jag skulle laga baksidan. Då var det istället att jag inte fick någon bluetooth. Då fick jag få tillbaka igen. Och sen, nu måste jag tillbaka igen. För jag hade ju inte heller någon blixt. Den gick också den sönder. Men det jävligaste är... ovanligt att jag har borta grejer. Jag har ju faktiskt också... Alltså jag, det var så dumt. Jag vet inte om ni följde mig på Instagram. När jag var som sjukast. Alltså jag mådde skit. Och då tänkte man ju så här: jag är sjuk, jag måste vila. Men jag tänkte så här: jag är sjuk. Jag måste ha en ny twinner nu. För alltså min twinner, jag har varit så arg på den så ni förstår inte. Den var trasig så att den lossnar efter 5 sekunder. Den här på den igen, lossnar den. Så jag kände att det här går inte en dag till utan twinner. Och hade så här att, ja det kanske får säga, alla kanske inte vet vad en twinner är. Det är alltså ett dammsugarmunstycke som är helt jävla otroligt. Och det här är inget paid collaboration. Men jag önskar att det var det, för jag är twinners största influencer. För alltså när min förra twinner gick sönder, då tog jag på det tillhörande. Och jag tänkte bara, alltså, för det här, alltså kan det här ens få kallas dammsugarmunstycke? Nu när jag har min nya twinner, alltså det var, alltså det är så jävla kul. Då i alla fall det jag skulle komma fram till, det var att jag gick där på stan och då gjorde jag så här jättemånga olika ärenden. Jag var jättenöjd, bara, nu är jag helt slut. Och då skulle jag ta ut mina AirPods ur örat. Men var fan är fodralet? Jag letade i alla fall över jävla allt. Och det där är vitt och jag gick även ut och letade. Jag tänkte, jag har ju tappat den alltså ute på backen. La upp på Instagram bara, om någon hittar den här så får ni gärna skriva till mig. Som om någon skulle göra det. Så jag fick alltså gå tillbaka exakt samma ställen som det var på. Och till slut gav vi upp och gick hem. Då skrev jag till supporten bara, hey, I lost my ladder. Ja, vi skrev faktiskt på svenska. För laddaren, oh gud, alltså det här kommer ju så lång historia. Den kan man inte göra på att hitta min iPhone, men det kan man göra på lurarna. Så alltså jag ångrade ju allt. Jag bara, varför har jag ens mer det här fucking fodralet? Alltså jag var så jävla ledsen. Men till slut jag tänkte, det här går ju inte. Jag kan ju inte leva ett liv utan AirPods. Så då tänkte jag, jag får gå på stan och köpa ett nytt. För då sa supporten, hon sa det. Hon bara, I'm sorry, men du kan få gå på stan och köpa det. Jag bara, okej, okay, jag gör väl det då. 750 spänn. Men då hade de inte i stan, fast supporten sa det. Det var där jag insåg, don't trust anybody. Så då skete jag i det. Jag tänkte, jag kommer ändå vara utan. Jag gick hem. Och jag hade ju ringt till mamma och hon bara, jag kom och hjälpte att leta. Men har du inte kollat så här i soffan? Jag bara, jag vet att det inte är i soffan. Jag vet varför jag har haft det. Och sen var det ju under soffan. Slutet gott, allting gott. Just det, jag hade ju bråttom på paket. Åh nej, jag skulle prata med mobil. Och det jag skulle säga var baksidan. Se, nu var det länge sedan jag vloggade. Jag har för många ord att säga till er. Jag har krossat baksidan igen. Det här är ju så jävla typiskt mig. Alltså, åh. Det är så jag skäms.
Och gissa när det var? Jo, när vi köpte tequila på klubben. Det är då det här har hänt. Så hela den här mobilhistorien har varit helt jävla onödan. För nu är jag tillbaka på ruta 1. Jag har en krossad baksida. Jag tänkte, han kille kommer ju dö. Nu när jag kommer att komma dit och bara hejsan igen, det är jag här med blixten. Men jag har även krossat baksidan igen. Och nu tänker jag, nej, nu lagar den inte. Och då var bara, det är, alltså allt har bara varit ovärt. Nu måste vi dra. Ja, du ligger alltid här. Vi ska gå ut. Varför startar inte bilen? Men det är minus en fucking grad. Vad är det för bil? Ska jag måste be någon rulla igång med nu igen. Det var bra. Yes! Vänta, vilket håll kör jag? Nej, nej, nej. Jag är inte van. Nu kör jag en jättekonstig väg, men jag har varit rädd. Planerna för dagen, det är... Vad fan var det? Jag ser det var laga mobilen. Nu ska jag ha teknik under kontroll. Här på jullovet, då tänkte jag, nu har jag fått nog. Alltså jag kan inte sitta på den här laptopen och redigera. Det går inte. Det känns inte kul. Och det är så här liten skärm att kolla på. Och jag fattar inte ens hur jag har stått ut så här länge. Det är typ ett år snart jag har suttit och redigerat på en laptop istället för en stationär dator. Så tänkte jag så här. Ja, men det var såhär, ni vet, Elgiganten hade julre. Och så sa de väl typ att nu har vi re. Jag tänkte att jag köper en bildskärm och en mus och en tangentbord. Tänkte, kommer jag undan så jävligt billigt liksom. Köpte alltså den billigaste skärmen jag hittade. Men sen, när jag var sjuk, och då tyckte jag så synd om mig själv. Jag tänkte så här: stackars lilla flickebarn. Ska hon ha det, alltid måste ha en jävla massa billig skit. Ska det vara ett sånt liv jag lever? Varför ska jag hålla på och snåla med sånt där? Nej, jag köper en dator. Så jag gjorde om och gjorde rätt. Köpte en stationär dator, en iMac. Som är, för det var det, ja, jag kan inte säga. Kanske att bara var det här, men jag såg det framför mig. Det kommer inte att bli snyggt. Nu kan jag köpa en svart ful bildskärm med olika så här fult tangentbord som säkert är oskönt och så här olika lampor och nej, jag såg bara framför mig att det här kommer att vara fult. Det kommer inte att passa min nya inredningsstil. Som jag vet vad jag kommer fram till att den är. Jag ska ha en inredningsstil som är New York-stilen. För jag har ju en alltså som jag verkligen älskar som heter Susanne. Hon är min förebild inom allt i livet skulle jag så säga. Och då tänker jag, att så här, vad skulle Susanne ha gjort? Så jag tror inte att jag och Susanne har samma ekonomi, har jag verkligen kommit fram till. Men jag tänker ofta så här då, vad skulle Susanne ha gjort? Jo, hon hade ju köpt en iMac. Och den tror jag kommer idag. Bosse kommer komma med den idag. Ja, Bosse har verkligen bott nära relation. Här bodde jag förut när jag mådde som sämst. This is where it all started. Men det jag skulle säga var, jag menar så, oh shit, alltså ni kommer hata mig i den här videon. Jag kan inte hålla en enda liten röd tråd. Nu är jag framme. Det är ju ingen stor spricka den här nya, men ändå. Jag återkommer. Han är då för trevlig den där karn. Ska jag kanske gå med hundarna någonstans här? Men jag vet inte var. Det enda jag vet är mina, undrar hur mycket bensin det är den här. Det är på E. Ja, som vanligt då. Men den här gången vet jag ju att det blir så när det är kallt. Det här brukade jag vara på övningskörning. Jag skulle ha tagit några lektioner till, kan man ju tänka nu efterhand. Jag vet ingenstans var man kan gå med hundarna. Det enda jag vet är så här, det är ju där jag är uppväxt. Men jag tänkte, ni kanske märker, va? Har Sandra en positiv inställning till en kar? Alltså nu börjar det faktiskt vara en del. Det är både Bosse och det är den här mobilkillen och sen var ju jag på dejt. Jo då, jag sa ju i min förra video att jag kanske då hade planerat någonting, något som kallades kanske en dejt. Och så då i lördags, ni vet jag var ju fortfarande sjuk, jag hade bara legat i soffan hela dagen, jätteuttråkad. Och då sa då karen att han skulle slå med en signal. Jag bara, ja, ni förstår ju. Panik! Jag har en telefon på mig. Har jag fel växel? Eller låt den här bilen så här. Men sen sa polarna att men det är som enklare om man typ först har pratat i telefon. Och jag bara, ja, men det kan jag typ tänka mig. Så det vart ett samtal. Ja, då vart det som att det här var den enda gången vi kunde ses. Det blir så konstigt för jag tänker att jag tror nog kanske då en del kommer att fatta vad vi pratar om. Och då blir jag så här jättesjonant. I alla fall slutar med att jag sa att jag kan nog knappt riva några i pren. Så jag gjorde det. Och det ska jag veta, det vart ju panik. Förstå, om jag hade vetat på morgonen att vi skulle vara med varandra på den här kvällen. Då hade det ju sett
helt annorlunda ut. Men nu var det panik. Jag hade typ en timme på mig. Jag skulle sminka mig. Jag såg för jävligt ut i hemmet. Men sen sågs vi. Och då tog vi en promenad. Och jag frågade i min förra video bara, vad ska jag få kläder på promenaden? Ska jag typ försöka vara så stylish? Bara high heel and leather band. Men det var någon som skrev bara, Sandra, du måste visa din äkta sida direkt. Ta dina täckbyxor och din vinterkänga. Det var typ ändå 15 minus. Och jag var sjuk, så det kändes ändå som det enda rätta. Det var jättetrevligt faktiskt. Ja, vi var på promenad och sen var vi hemma hos mig. Och ja, men och det var jag blir lite genant. Vi bara typ pratade hela kvällen. Och jag kände bara, alltså kan man ens prata så här mycket med en annan människa? Så, det är allt vi kan säga för nu. Egen regel är det här, du får köra. Gud, alltså varje gång man ser någon röka i bilen, då tänker man ju, vad i helvete försiggår. Men sanningen är, det här är en hemlighet jag aldrig har berättat på den här kanalen. Satan vad vi rökte i bilen. Vi tyckte vi var skitcoola. Vi hade på högsta basen en såhär ful gammal grön Opel. Högsta basen sprängde högtalare. Satt såhär och rökte. Fy fan alltså. Vilka jävla epa-fjortisar. This is my hometown bitches. So this is where I biked every morning to the school. Och det här funderar jag. Alltså det här funderar jag på att köpa helt jävla seriöst. Jag tror det kostar 4 miljoner eller något sånt. Det borde man väl kunna skrapa upp. Kan ni gärna se på alla mina ads? Så här gick jag nian. Ni bara, det är folkets hus. Men vi var tvungna att gå där för det var ombyggnation. Jag undrar om det var för att det var en som eldade ner skolan. Alltså det är så sjukt att tänka sig att man gick in där. Gud alltså jag känner mig extremt gammal. Åldersnojan kommer återigen. Oj, och satan väg gudax. Och där kommer ni en epa. Jag vågar inte filma på den, de kommer att se det. Nu ska jag gå med hundarna. Vi går en åksjuk, stackaren. Har du jacka till? Ja, det är jättefin. Hur trodde du att jag skulle åka och klättra i berg? Jag är ju fan förkyld. Tittade med. Var det där? Det är som ett gevär. Eller, vad inbillar jag med? Helt jävla perfekt skoter för det. Nej, jag skojar, jag vet inte vad det är faktiskt. Men nu går det att köra på. Alltså det känns inget bra det här på något vis. Det är som att de inte vill gå här. Och det känns som att djur vet alltid mer än människor. Theo anar någonting, bara det här är ett björnterräng. Fan alltså. Då vänder vi väl då. Och ja, då vart det fart. Åh, Theo. Jag har glömt spänna jackan tillbaka. Ja, kan ni leka med varann? Som normala bröder. Det är för jag köpte två. Hon, nu har jag panikat där borta bilnyckeln och jag lämnar den i dörren. Och så jävla tur att jag är ute. No. Tror jag fel batteri i kameran, så nu är det slut. Då får vi höra sig hemmet istället när jag bytt batte. Okej, nu är det faktiskt dagen efter. Jag vet inte om det hörs, men alltså jag känner mig mycket sämre igen. Helvete! Det är för att jag inte tänker att jag ska ha en lugn start. Det ska alltid vara all or nothing. Jag körde ju så här träningspass och grejer. Jag bara, tror att jag är frisk. Men jag orkar inte vara sjuk längre. Och sen hade jag ju dessutom sovit 4 timmar. Så jag tänkte igår, alltså klockan 9 gick jag och la mig. Jag somnade. 12. Alltså det var samma sak igen. Jag låg i 3 timmar och inte kunde sova. Och nu håller jag på att tappa det. Alltså det är det viktigaste jag har. Och jag har alltid varit så glad att jag somnar typ så här på 5 minuter. Men vad fan har hänt? Ah, ja, det hände alltså ingenting mer kul igår när jag kom hem. Men jag gick ju och hämtade ut mobilen. Och han är så himla trevlig den där killen. Så han hade ju bytt min baksida igen. Alltså så himla snäll. Men sen nu har jag faktiskt upptäckt ett nytt problem. Och det är såhär, alltså det är inte hans fel, jag vet, utan det här är för att det är jag. Hade det här varit någon annans telefon, alltså det hade löst sig direkt. Men det är just det här att jag har en tendens att suga åt mig olika problem. Det är inget stort problem, men ni vet det man känner. Vet du, ni kanske hör. Och den här låter ingenting.
Så nu måste jag dit igen, men jag orkar inte idag. Jag orkar inte ta bilen igen. För att just det var ju det, jag skulle parkera i garaget. Alltså det finns garage och det finns garage. Men det här är ett helvete. Jag kommer ihåg alltså första gången jag skulle köra ut där. Jag repade upp hela mammas bil. Och Fanny, hon också fastnade nere. Hon försökte lyfta bilen. Det är det roligaste jag vet. Jag ser det framför mig, Fanny där nere i panik. Och försöker lyfta bilen. Oj, alltså, varför tog inte jag på mascara? Det känns som det hade varit det viktigaste idag för att öppna upp mina trötta ögon. Datorn kom i alla fall igår kväll. Och det var faktiskt inte Bosse, det var en ny kar. Så jag är som glad att jag slipper oroa mig att Bosse ska bli liksom utarbetad. Men så nu kör vi, nu öppnar vi upp datorn. Det var ett stort jävla paket ska jag visa er. Hjälpte något? Mascaran. Alltså ser ni, jag vet inte om jag tänkt på det, men varje gång jag står på toan det blir mörkare och mörkare. För jag vet inte hur man byter de här lamporna. Men alltså det jävligaste nu är att jag fryser så otroligt mycket. Alltså jag fryser ju som det här, alltså vanliga fall när jag är frisk. Så nu, när jag är sjuk, alltså det gör ont. Och jag har ändå alltid dubbla kläder. Jag blir helt slut av liksom att bara frysa. Men hur fan kan det gå så här snabbt ut för igen? Känner mycket sämre idag. Men alltså då på tal om att frysa, då undrar jag, kan min termometer stämma? Eller är den trasig? För alltså när jag hade varit ute och gått, jag hade varit ute och gått i kanske 40 minuter och kände mig ändå väldigt febrig och det var typ 15 minus. Men när jag kom in och kände då bara att jag har feber. Kollar, då säger den att jag har 33. Jag tänkte att det här är för fan likstelhet. Alltså kroppen lägger av. Men okej, datorn var det. Alltså fattar ni, det här skulle jag inte, jag sätter fram emot så mycket att öppna då en ny dator. Men nu är det såhär, jag har fan inte ens kraften till att öppna en ny dator. Då är man jävligt sjuk alltså. För alltså paketet är så här stort. Och jag undrar om jag kommer att orka lyfta det här. Oj, tur jag tog hem det med leverans. Hur kunde det vara så här? Alltså vad har jag beställt? Beställde jag en tv? Åh nej! Det är liksom en bild här. Sprängning av dator pågår. Min vanliga tur! Klarar vi oss med det här ljuset? Det kändes jävligt gult. Jag kan inte andas. Nu när jag ändå håller på att klaga. Alltså, jag måste göra en ny synundersökning. Jag känner att det blir jobbigare och jobbigare att leva mitt liv. Direkt jag stänger av kameran tar jag på mig glasögonen. Och direkt jag kom hem typ från att vara på stan tar jag på mig glasögonen. Så jag måste fan göra en ny synundersökning. Jag vet inte om ni kommer ihåg, men jag var ju en norsk person. Och jag vet, det är det om någon frågar mig någonting om min syn. Jag har ingen aning. Sådär, jag förstod ingenting. Nu kör vi! Aj! Vi får se om det här fungerar. Just det, jag var tvungen att ringa till Elgiganten och säga att jag ångrar mitt andra köp. Det hade jag skrivit på min to-do-list. Jag har dåligt samvete att jag beställt grejer och sen så ångrar jag det. Även fast det är så 30 dagar. Så jag tänkte att jag måste... jag redan tänkte över historien jag ska säga. Jag bara, hejsan allihopa. Nej, det kanske var en person jag pratade med. Men att jag då måste säga liksom, jag beställde ju så här en databildskärm liksom. Men sen var det... Alltså det var en paniksituation. Alltså jag trodde att min gamla skärm skulle överleva. Tills den nya kom. Men det gjorde inte det, så jag fick fara att köpa i butik istället. Är det okej? Okay? För det är det jag vill säga, jag vill att de ska tycka synd om mig. Så att de kommer säga så här. Vet du vad gumman, du kan bara låta det ligga kvar. Så att det skickas tillbaka automatiskt. För jag är rädd att de ska säga att jo, du måste hämta ut det och det är lappar hit och dit och... Hata sånt. I can feel my body, you're cold against the concrete. Men vilket jävla as. Nej men har jag köpt en... Kan man köpa en förstor? Den här är ju jättestor! Då måste jag ju suga, annars hade den ju varit jättedyr. Kan någon hjälpa mig nu? Var det en sån här dator jag hade? För när jag öppnar den här så är det förmodligen ingen återvändo. Hata att skicka tillbaka grejer. Som i matbordet där. Jag har ju faktiskt sålt den nu. Som sagt, jag ska ha New York stil. Eller sa jag Hollywood? Nej, och det där var inte New York-stilen. Jag ser ut som en gravid ko. Om man verkligen står i den här ställningen på internet. But I can't seem to get enough. My mind is fixed on what I want. I just let you beat me. Looks can be deceiving. Alltså jag börjar verkligen undra om jag köpte en förstor. För alltså jag tyckte på att det blir fult. Jag har ju en lampa där liksom. Tänk om det hade varit mer nice med 21 tum. Datorn är 15 och jag bara, jag spyr. Så jag tänkte att då är ju en 21 inte så mycket större. Eller är det? Alltså tum, vad fan?
fan räkna på tum? Alltså vi kommer inte hur mycket det kommer höras på kameran. Det får vi ju lära ju märka. Men nu är de tillbaka från lunchen. Åh, fy fan. Ja, alltså jag kommer måste ha en hängande lampa här. En ny dator än jag bryr mig om en lampa. Gud, att jag alltid känns så här när jag köper någonting. Nej, det här var inte bra. Jag är så jobbig person. Men alltså så jävla skönt att jag börjar bli ljusare ute. Nu ska jag plocka bort julhelvetet. Ja, det kan jag faktiskt. Jag kan hålla med till en grej åt gången. Let you get the best of me. Bad with my worst enemy. Jag får typ lite ångest alltså. Satan vad dyrt allt ska vara. Det ska vara så jävla dyrt hela tiden. Det känns som att jag gör farligt, men det här borde jag kunna göra nu. Han är min. Jag köpte den faktiskt på Blocket. Och jag tyckte det var lite konstigt för han bara, går även bytas mot droger? Nej, jag köpte den på en vanlig dropp. Och satan så smal. Ät någonting, männen. Alltså den förra jag hade, det var ju inte min. Men det var ju mycket, mycket tjockare. Skärm, check. Nej, men kolla så snygg. Men det är det jag ser. Jag kan inte slappna av för den här lampan är borta. Det ser jättekonstigt om det bara stick fram sådär. No go, I just can take home. Åh, jag har saknat det här! Ett agentbord, åh så jävligt. Och mitt enda nyårslöfte ska helt enkelt vara helt smink på tangentbordet. Ja, det här är verkligen New York-stilen. Susanne hade ju allt det här. 27 tummare hade hon också tagit. Men det här undrar man ju. Vet du, ni är paranoida, men jag kan säga att nu är det någon som kollar på oss nu. Och förut hade jag en snustejp på den gamla. Men om det finns något snyggare bättre, undrar om Susanne skulle hon ha tejpat för. Men i och för sig så kollar de ju redan på mig via mobilen så. Ny teknik. Nu ångesten släpps. Nu känns det bara bra. Blir ni arga när ni aldrig ser mitt ansikte? Men jag känner att det är bättre att vi kollar på datorn just idag. Faktiskt så tänkte jag igår. Alltså, jag kom på vem jag är lik. Quasi fucking Modo. Och det kanske är taskigt mot han. Om man ser det här, ja, sorry som fan. Men du vann inte igen lotteriet. Och det jag gjorde inte heller det. Det är ögonen som är lik. Exakt på sin Modo-ögon. Alltså, det här är så jävla high-tech. Det är inte ens något batteri. On. Yes, bitch. Det här är så jävla sexigt. Åh, vad snabb den var. Kolla, vilket språk. Okej, välj wifi. Gissa vilken som jag. Amme, Anna-Li, Asus, Berit, Karina, D-Link, Animal Loving Family. Okej, den här symbolen visas när det är en funktion från Apple. Ber att få använda din personliga information. Ja, det är nu det börjar. Om du har viktig information på en annan Mac kan du överföra den informationen. Åh, oh, satan så bra! Det här är så otroligt! Nej! Nej, nu tappar jag det. Så här är det med mig och teknik. Ni hör ju. Nu får den här i golvet. De stressar mig ju. Det står så här och ladda. Säg inte att den här datorn inte har någon USB. Att den har någon mikro-kuk-USB. Nej. Det är sånt man kollar innan man köper om man är en normal människa. Så man måste uppdatera det första man gör. Alltså har jag köpt en gammal dator? Det kanske jag också skulle kolla. Det här var inte spontant om jag ska vara helt jävla ärlig. Jag läste en av godkänner. Ni får kolla på mig hur mycket ni vill. Den här är fan för stor. Kanske har jag inte glasögon på mig och ont. Det kanske bara det att nu är jag van vid mini-mini-laptopen. Och sen då får jag lite chock när jag kom till den här. Det är samma sak när jag bytte ut allt i vardagsrummet. Från vita pensionärsmöbler till svart. Då fick jag också chock och grina. Det kommer vara nice. Jag försöker övertala mig själv. Kan jag få uppdatera den här nu så jag kan få någon slags ordning. Jag blir rädd att när jag kollar på min stol. Det är smink överallt på den. Jag skulle faktiskt städa den en gång nu. Sen hände annat. Den håller alltså fortfarande på att installeras, men alltså jag börjar känna bara, det är inte möjligt att jag fryser mycket. Jag har för fan stickertröja och långa ärmar, det där är min varmaste stickertröja. Och då börjar jag känna på elementen, det är ju ingen värme här i. Det är ingen värme i min lägenhet. Inte konstigt, man har 34 i kroppstemperatur. Okej, nu är det några timmar senare. Jag håller på att göra en ansiktsmask, har duschat, vet jag var ut med hundarna. Vad är klockan? Jag tror att klockan är ganska mycket nu. Men i alla fall så är värmen tillbaka i lägenheten. Borrandet har äntligen slutat för idag. Och jag tappar nagel. Men nu är i alla fall allt på plats. Och alltså, jag är helt jävla chockad. Alltså jag tänkte ändå bara, hur ska jag få ordning på liksom så här, jag menar, alla program och alla typsnitt och allt det. Jag tänkte, det här kommer ta dagar för mig att fixa. Men se på fan. Allt kommer över till den nya datorn. Nej, alltså tekniken är helt jävla otrolig. Ja, klockan är 7. Jag tror det var mer.
Hallå? Min nya dator laggar redan. Kolla allt det här. Det här är ju mitt ansikte från nyårs. Och helt plötsligt så finns det här. Alla program, alltså alla inställningar jag har gjort, hur jag vill ha min dock. Alltså allting. Men tipsa om ni vet en fönsterlampa. Nu kan jag äntligen göra spa-kväll. Tända några ljus, måla tånaglarna, se Farmen! Är ni taggade på Farmen? Så igår såg jag en tjej som gjorde contour här och här. Det ska jag prova. Men jag tänkte faktiskt avsluta den här videon här. Jag vet inte vad jag har sagt eller vad jag har gjort. Ni får ha i åtanke att... Alltså, varför skrattar jag hela tiden idag? Nej, jag vet inte själv vad det är. Det var något med den här förkylningen. Men det är alltså det jag vill säga var att jag vet riktigt vad jag filmar. Så jag vet inte om det här kommer bli så bra video. Men, jag har säkert gjort värre. Jag ska klara mig en vecka med sån här nagel. Jag funderar på att kapa av alla. Jag undrar vad Michelle säger då. Men alltså inte så här kort, men i alla fall korta. Jag kanske ska köra korta naglar ett tag. Alltså nu är jag så taggad på att göra ljusa naglar. Och jag är så taggad på vår. Och nu är det, alltså det är ljust ute på dagarna. I alla fall till klockan 2:30. Alltså jag satt nyss och kollade på runway. Fashion runway. Så spring 2019. Så jävla kul det var. Jag älskar verkligen vackra kläder. Det kan man inte tänka sig. Med tanke på att jag alltid har morgonrock och täckbyxor. Vi ses snart igen då. Tack för allt tillsammans vi har gjort den här dagen. Hej då! This is a danger zone. Back up and get me in.